Kolla på min fina jacka. Vad tycker du om den? Man kan inte ha gitarr som jacka. Men jag har ju ingen gitarr som jacka. Mina lampor är häftigare än din gitarr. Nej. Jag har en mycket häftigare jacka än dina lampor. Okej, de kanske är häftiga. Men min jacka är ingen gitarr. Nej, nu blir jag ledsen. Vilken trendig mössa han har. Jag vill också ha en sån. Han har till och med en Harry Potter-bok. I see trees of green, red roses too. Vänta, är vi med i I just want to be cool? Nej. Wow, någon pratar med mig. Det här är den bästa dagen i mitt liv. Nu kan jag dö lite.